Jovel här. Ja, nu bryggan i Lapposandet här nu. Ja, det, de har inte satt på räcket ännu. Nej, de har inte hunnit. Här har vi. Titta. Kolla vad fint va. Ja. Titta här alltså. Här ser vi. Titta vad fint. Wow. De har gjort nytt där också. Ja. Titta här. Titta. Och så är det ju nytt här också. Nytt från nya brädor. De dömde sönder. När det var storm förra. Titta. Kolla. Men nu sedan har satt där också. Titta. Nu sedan har satt där. Det var nytt i år. Nu är det bara nytt. Titta. Vad säger ni om detta? Nu ser det här också. Kanske för att det ska hålla och hålla. Så att det inte går så. Ja, här har vi grej. Där ligger den lilla fötter som är senare då. Titta. Titta vad fint. Så idag har han lagt i det. Nya brädor här. Ja, titta vad fint. Kolla vad fint. Titta. Visst är det fint. Och den nya bryggan här också. Men de har inte satt på räcket här. Som ni ser. Som ni ser där. Var det så bra kära vänner. Hoppas ni likade videon. Tumme upp för den. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Ha det bra.